Hey, citizen. Citizen. Itty-litty-goo-ding. Elmer. Hey. Ska du lägga dig ner? Ska du lägga dig? Ska du ha någon att slacka? Så du inte hamnar under bordet. Och dumma flaskan. Här får du den. Du är bebis. Är du mammas bebis? Oj, oj, oj. Vad långt borta den hamnade. Hörru snorunge, ska vi ta och snyta dig? Ska vi snyta dig?